ston samlade bakom startbilen och de har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet. De är iväg i V64:s tredje avdelning. V4-inledningen snabb ut invändigt. Ett Appley. Här kommer längre ut nummer 6, Bowling Karma. 6 Bowling Karma till ledningen följd av ett Appley. Ut i banan också nummer 7, Brianna. Som är på väg framåt via tredje spår. Som fjärde följare 3, Vita Greenwood. Nummer 7, Brianna, utvändigt ledande 6, Bowling Karma. När vi går ur den första svängen så tar nummer 7, Brianna, överledningen. Framåt först i andra spår, 3, Vita Greenwood. Vi kommer för första 500, halvvarvet på 10,2. Med nummer 7, Brianna, i ledningen. 3, Vita Greenwood är då på väg att ta över, dryga varvet kvar. Nu leder nummer 3, Vita Greenwood. Framåt först i andra spår 9, Dear Friend. Andra utvändigt har 5, Incredible HC. Tredje utvändigt 4, New Future. Fjärde utvändigt i kön för nummer 8, Otala. På innerspår som fjärde följer 1, Appelida bakom. Femte invändigt 2, Bella Jam. Och sist i fältet 10, Rasselås. Det är 3 hästar som har gått ifrån de övriga när vi kommer ut på den sista bortre på väg upp till 1000 meters passeringen. Med nummer 3, Vita Greenwood, i ledningen som passerar 1000 meter på 12,5. Drygt 1500 meter kvar till mål. 3, Vita Greenwood leder i rygg på ledaren 7, Brianna. Först i andra spår har vi nummer 9, Dear Friend. Vi har i tredje invändigt 6, Bowling Karma. Andra utvändigt 5, Incredible HC. Tredje utvändigt 4, New Future. Som fjärde på innerspår 1, Appley. Sist på innerspår 2, Bella Jam. Och sist i andra spår, nummer 8, Otala. Markförlust har varit för 10, Rasselå som är långt efter fältet och attackerar 4, New Future i tredje spår. 1500 meter på kilometertiden, 15,8. Nummer 4, New Future tar positionen först i andra spår inför slutrundan. Utvändigt 3, Evita Greenwood ger andra utvändigt till 9, Dear Friend. Där bakom följer i tredje utvändigt 5, Incredible HC. I rygg på ledaren 7, Brianna. Tredje invändigt 1, har nummer 6, Bowling Karma. Fjärde invändigt 1, Appley. Fjärde utvändigt 8, Otala. Sist i andra spår nu nummer 2, Bella Jam. Så ser det ut när vi går ut på den sista bortre. Det är 700 meter kvar. Med nummer 3, Vita Greenwood i ledningen. 4, New Future på utsidan. Det blir kort lucka till de övriga. 2 varv på kilometertiden 15,9. Som trea följer 7, Brianna, som är i rygg på ledaren i tredje spår. Attackerar nummer 5, Incredible HC. Nummer 4, New Future, har tagit över. Fram som tvåa, 5, Incredible HC. Det är 4, New Future, som leder. Dryga längden före 5, Incredible HC. Från kön också nummer 8, Otala, som är framme som trea. Nummer 4, New Future, i ledningen här när vi kommer in för upplopp. På utsidan 5, Incredible HC. I tredje spår 8, Otala. De är 3 bredd i stort sett här med 200 meter kvar. Men det är 4, New Future, som har grepp om loppet med drygt 100 meter kvar. Jagad långt ut i banan av 8, Otala. Det står mellan New Future och Otala. Invändigt 4, New Future. Det kommer 8, Otala. Närmare och närmare. Det är sten om protein. 4, New Future vinner.
Resultat lopp 6 V643 V41 Solarslopp. Här segrade nummer 4 New Future Johan Untersteiner. 2 blev 8 Otala Christian Fiore och 3 nummer 5 Incredible HC Bo Falsig. Ordningsföljd 4-8-5. Segrande New Future är uppfödd av New Track HB Harlösa, ägd av Stall Kvinnevad HB Harlösa, tränad av Jeanette Olofsson Jägersro och körd av Johan Untersteiner. Vi gratulerar Johan till sin andra seger så här långt ikväll och hälsar kretsen kring New Future välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Solarslopps vins av New Future. Grattis! Tack så mycket. Här kördes det ordentligt, såg ut från sidan. Hur upplevde man loppet? Jag bara satt och gottade med där bak. Hur mår man i det läget som kusk? Är det bara positivt eller får man liksom inte tappa förståndet och bara tänka positivt utan tänka taktiskt också? Ja, men jag tänkte positivt. Det kändes så bra där efter det sättet varv när de öppnade som de gjorde. Jag vet att jag har en stark häst också. Så att, jag förstod att de andra skulle bli möra med det tempot definitivt. Hur kände du under slutvarvet? Ja, så gick det ju sakta sen såklart efter den tuffa varvet. Och då tyckte det var läge att smyga mig framåt. Liksom, och de kan lufsa på i sitt eget tempo. De fick bestämma själv och kände sig emot såklart när ledaren var slagen. Och sen kom Jotta till slut. Men jag tyckte ändå att även om det var stora marginaler så var jag riktigt orolig. Imponerad över hästen? Ja, jag har sett hästen på slutet och sett att hon har gjort jättebra lopp. Så att, jag förstår att det var lite seger på gång om man var detta. Grattis. Tack så mycket. Makarna är makar Olofsson, tänker jag. Det står Niklas där och du heter Jeanette. Ja, det stämmer. Så ni är gifta? Ja, faktiskt. Var värre om ni var syskon? Ja, kanske. Vad har ni gjort med den här hästen? Nej. Vad gör ni? Vi tränar på. Hela tiden. Låter det så? Är det så enkelt som det låter? Ja, hon gör det enkelt, så för oss är det så. Vi håller henne glad, pigg och glad och så tränar vi. Vad tänkte du om dagens lopp? Nej, men det kändes väl som att det kanske var hennes tur snart. Så det känns bra. Är det ni som döljer bakom New Track HB också? Stämmer, ja. Ägare, tränare och uppfödare? Ja, alla pengarna hem till Harlösa. Och nu står ni i vinnarcirkeln? Ja, hur bra som helst. Grattis, Trett. Tack så jättemycket. Ska vi växla några ord med en representant från Solar också som heter? Robert. Snygg mösta, Robert. Tack så mycket. Vad gör Solar för någonting? Vi är en samarbetspartner inom Sverige på el och kommunikation och säkerhet. Varför är ni bäst i branschen? För vi framförallt är ett härligt skönt gäng och lyssnar på vad kunderna vill ha. Vi vill jobba tillsammans. Travintresset på Solar, hur är det? Det är blandat. Det är tur att vi i Göteborg håller upp det. Alltså det är ni som är den starka avdelningen som på mycket annat förstår. Absolut. Tjejkvällen då? Ni är inte där? Ja, inte nu. Snart kanske. Snart kanske? Hoppas det kanske. Är du singel? Nej. Men det finns andra på jobbet som är det? Det finns risk för det. Ska man leta efter de här blåvita mössorna då? Ja, det är ett gott tips. Kul att ni är här. Tack så mycket. Robert från Solar säger det efter att dela ut pris till Johan Untersteiner, till familjen Olofsson från Harlösa, till New Devotion som tar hem det sjätte loppet. Tar karriärens fjärde seger i den 43:e starten. Segerflering lopp 6 V643 V41 Solarslopp nummer 4 New Future tränad av Jeanette Olofsson körd av Johan Untersteiner.